Då ska vi se. En bils hastighet, vt km i kilometer i timmen, bestäms av det här uttrycket. Efter hur lång tid är hastigheten 100 kilometer i timmen? Så det vi ska göra här då, det är att sätta det här lika med 100. Så vi ska bestämma när V av t är lika med 100. Så vi kan ju ta och lösa det här algebraiskt. Så får vi att 100 80 parentes 1 minus e minus 0,12t är lika med 100. Jag börjar med att dividera med 180. Dela med 180. De två tar ut varandra och vi tar 1 minus e minus 0,12t är lika med 100 genom 180. Ska se, 100 delat med 180. Om det blir något jämnt och snyggt tal? Nej, det blir det inte. Men 100 delat med 180. Båda talen här är delbara med 10. Och de är delbara med 2 också. Så det här borde vara... Om vi delar först med 10 så får vi 10 18 delar. Ehm, ska vi skriva det någonstans? 100 genom 180 är lika med 10 18 delar och så delar vi med två i täljare och nämnare för att förenkla. Så får vi 5 niondelar. Så 5 genom 9 Och på den här räknaren så kan vi bara trycka standarddecimal så får vi 5 niondelar om vi vill. Sen så adderar jag det här e-upptrycket på båda sidor. Så får jag 1 är lika med 5 niondelar plus e upphöjt till minus 0,12t. Och så sen subtraherar jag 5 niondelar på båda sidor. Så minus 5 niondelar och minus 5 niondelar. Och en hel det är 9 nio stycken niondelar. Och tar jag bort då 5 niondelar så får jag 4 niondelar kvar. Och Det här är lika med E upphöjt till minus 0,12t. Sådär. Och nu för att få ner T här på första raden så måste vi ta LN på båda sidor. Så får jag då minus 0,12t är lika med LN 4 niondelar. Och så sen för att få veta vad t är så delar jag med minus 0,12 där. Jag delar med minus 0,12 där. Så får jag att t här är lika med kvoten. ln, 4 stycken niondelar, räknar ut vad det är. Och subtraherar med 0,12. Så då gör vi det här. Så jag gör egentligen bara en enda beräkning den här i slutet för att få t och det här blir säkert ungefär lika med någonting. För ln det brukar inte bli så snygga tal. Så ln och så gör jag en liten parentes här. 4 delat i 9 för att miniräknaren ska förstå vad vi ska räkna. Och sen delat med minus 0,12 sådär. Och det där blir 6,7577. Och då kan vi ju avrunda det här till en decimals och då får jag 6,8. Så, Så svar. Efter 6,8 sekunder är hastigheten 100 kilometer i timmen.